Hörrni, idag så står jag här och dricker mitt kaffe i Job Simulator. Och ni kanske minns det här spelet. Vi körde det någon gång i... jag tror det var augusti faktiskt. Och då körde vi den här, har jag för mig. Så vi körde den här. Alltså att vi var matlagningschef. Men, det är inte det vi ska köra idag. Utan idag så tänkte jag att vi skulle köra... Så... Så jag tänker att vi sätter den här och sätter igång. Så hörni, då är vi här. Hej hej! Yes, okej. Okej, så nu har vi massa... Kolla, bensin har vi här. Oj, det där var inte gott. Vi kan kasta den där. Nej, vi träffar inte den. Ooh, en energy! Gott hörni. Okej, jag kastar väldigt långt. Hörni, vi ska klara det där. Nej! Kom igen då. Kasta den, vi tar två stycken samtidigt. Och det där var första försöket, yes. Vi klipper där. Så vi drar här, där. Och nu har vi öppnat garageporten. Åh, det kommer en bil här! Hej hej! Okej, vi ska kolla under huven helt enkelt. Oj, här finns en massa kolvar. Du behöver inte den här va? Okej, den behöver lite olja tror jag. Den kan vi... Nej, nästan. Vänta, var det där ens rätt vi skulle hälla i? Äsch, vi häller lite olja också. Det är nog säkert ingenting. Hur ser det ut? Yes, det blir bra. Sen kastar vi bort den här. Den här behöver de inte heller. Kolvar behöver... Okej, vi ska dra in på parts. Här delar alltså. Okej, så vi ska byta ut den. För vad som helst helt enkelt. Den här kanske vi inte kan köra. Den här skulle vara rolig att köra. Då kan man få batteri hela tiden. Kolla, nu behöver du aldrig byta batteri igen i hela bilen. Okej. Vi kanske... Jag tänker vi gör en kolv här. Så kan vi... Och sen gör vi sånt lyse och sånt lyse. Hörrni, perfekt. Vad... Något mer kanske man behöver. Sen här också. Så, vi är snälla idag hörni, så vi lägger lite delar här, så får hon fixa med bilen själv helt enkelt. Så vi kan lägga i den, vi lägger i den, ja så. Nu stänger vi. Det gick inte hörni. Sådär. Nu då. Du får lite däck på köpet också. Oj. Den där kan vi ha där. Det hänger massa sådana där. Kom igen hörni. Det är nu vi passar på, vi måste ha pengarna alltså. Du köper de här däcken va? Jättebra. Nu kastar jag bara massa grejer. Här får du den. Så, här. Och så stränger vi den. Ha en bra dag. Yes. Ha en bra dag. Hej då. Okej, så hörni. Nu ska vi alltså fixa en till bil helt enkelt. Så nu drar vi på den här. Så där ja. Oj. Oj, nej. De tappar lite delar här. Ah, ja, det gör inte så mycket. Human, I've got this coupon for a sleaze bot special, whatever that is. Says that there's a discount, so hurry up and take care of my car. Get a move on. Okej, så vi ska alltså fixa hans bil. Hans bil är tydligen trasig, jag vet inte hur. Och det är en specialbeställning tydligen. Så vi kastar bort de här. Vi kastar bort batteriet också, det behöver vi inte. Okej, så nu ska vi alltså... Han behöver fuel. Han behöver lite olja, eller vad det var? Du behöver det här va? Visst är det här bra? Vi kör det. Bränsle, brännbart, jättebra, eller hur? Så vi lägger i den där. Yes, okej, vad skulle vi göra nu? Vi ska fixa hans ljus. Så att vi tar en grön färg, tänker jag. Vem vill inte ha grön liksom? Jättefin färg. Så, och sen... Why don't we spice up their gas tank with a little secret ingredient that'll ensure they're back later for more work? Okej, så vi ska helt enkelt vi ska fixa här bak. Så att vi kör där, va? Okej, så nu ska vi alltså fixa bränslet. Olja var det va?
Och nästan hörni. Ah, ja. Vem behöver olja? Vi kan ta lite färg istället. Jag menar, vi är ändå special. Funkar det här? Okej, drop off. Så. Oj, nu var den var... vi behöver liksom panta här också. Så att, du kan väl ta med panten, eller? Vi har inte hunnit panta liksom. Det får du på köpet också. Så att panten kan du ta med dig. För det behöver inte vi liksom. Sådär. Ha en trevlig dag. Nej, vänta. Nej! Vart är den? Där. Kom igen. Här får du den. Vart skulle vi nu? Jaha, här! Okej, men då struntar vi den. Här. Så. Då blev det 34 920. Tack. I svenska kronor då. Nu kör vi en till, hörni. Woo! Sådär, vi tar lite donut. Och en... En cowboy. Okej, så han behöver nya ljus. Alltså, du, cowboyen, det här, det är inget ljus. Så den slänger vi inte där, nej. Alltså, vi har så mycket saker här, ni. Nej. Ska vi kasta däck där i, då? Nej. Kom igen då. Okej, det gick inte. Ja, vi ska alltså fixa doms ljus. Så då tar vi det här. Är det det här då? Okej, så nu. Den här personen behöver ett nytt luftfilter. Så där. Now, how about my rust problem? Figure you could cover that up with a fresh coat of paint. Det fixar jag. Sam vill ha en ny bil. Nej, inte en ny bil. Vad sägs om grön? Det ser väl bra färg, va? Nej, hörni, vi kör lite annorlunda. För vi kan köra rosa, typ. Sådär, ja. Vem vill inte ha en rosa bil, eller hur, hörni? Kolla, vad fint. Well, that looks good as new. Makes that old hood ornament look aesthetically displeasing. Think you can swap that out with something new and shiny? Yes. Så vi ska lägga saker här i. Så vi lägger bara random grejer här. Okej, så vi lägger det. Vad ska vi köra mer då? Vi kan köra ett däck. Kan vi köra... Oj. Ett Minecraft-däck typ. Det kör vi. Vi kan köra... Gifts. Mm, varför inte? Vi kör en... Sån här. Sådär liksom. Sådär. Perfekt. Det kör vi. Oj! Oj, det fanns jättemånga grejer här ju. Ja. Så, vad ska vi ha egentligen? Well, reboot my hard drive. It's like a whole new car. Drop it down and give me that bill so I can show it off to my... Vi tar... Yes, ja, precis. Det är en jättefin bil. Så, du har dem där också. Här får du ett pris också. Det blev 2899 dollar. Yes, bra. Tack så mycket för att du kom hit. Yes. Ta den här! Oj, det här var inte så bra, hörni. Och så drar vi en till. En taxi? Okej. I'm required by law to do emissions test on my vehicle. Get it done so I can get out of this dump. Det här behöver vi verkligen inte, eller hur, hörni? Okej, så. Vi ska alltså fixa bak. Åh, vänta! Gud, vad är det här? Alltså, han har haft typ... Det här kan inte ha varit bra, alltså. Var det där? Kan vi sätta någonting för där, kanske? Ska vi göra det? Ja, vi skulle sätta en banan där. Okej. Okay. Vi tar... Så. Och så sätter vi en banan. Plupp! Så. Men, oj! Back when cars were driven by humans, drivers would use air fresheners to improve the breathing quality of the air within the vehicle. Okej, så vi ska alltså lägga ut såhär, ja men såhär, lukt. Lukt, vad heter det? Luktsaker. Vänta, jobb. Ja, vänta, den var inte här. Ah, ja, vi alltså, vi ska lägga dit en... nej. Där. Vi ska lägga till en sån där, helt enkelt. Och vi ska göra det i hans bil. Och så kan vi öppna dörren här. Sådär, ja.
Så ja. Varför vill du ha bara det? Det är ändå jul snart, så då kan du ta en sån här. Jättebra. Ta en sån. Boom. Boom. Nej. Nej, han kan inte ha mer. Okej. Öppna där. Så tar vi en donut här. Nej. Öppna. Öppna. Kan vi typ så. Det blev 3,200 dollar här. Varsågod. So, does this mean I passed? Well, I did my part. Catch you later, human. Yes, hej då. Ha en bra dag. Ah, hörni, det är riktigt bra att göra folks dagar, hörni. Nu även till. Så, zun, vi kör och boom. Alltså vi har så stökigt här alltså. Har vi något här? Ja, det har vi. Okej, okay, så vad ska vi ha här? Okej, okay, hörni, så. Hur ska vi ha här? Oh gud. Det här verkar inte vara så bra. Vad är det som händer? Ta bort de här. Tires. Det här verkar inte vara bra. Okej, vi får helt enkelt. Oj, vad har hänt med dina hjul? Det här var inte bra. Vi sätter dit en sån där. Och vi tar det. Så där. Och så kan vi kan ta typ ett metall. Nej, vad är det här? Jag vet inte, trasigt det. Så där. Så, ja. Och sen kör vi så. Stendäck, det är jättebra. Så. Oj. Så där. Och en. Nu har vi jättemånga däck här. Hopp. Och sen en däck. Varför inte? Och sen tar vi det och sen gör vi så. Vad händer med våran sån nu då? Så där. Boom. Där har vi det. Ett trädäck. Varför inte? Hörrni, kolla. Vi vrider däcket hörrni så att så. Nu är det bra. Nu då. Back. Oj, det är. Aha, vänta. Okej. Så vi ska alltså extra däck. Eller? Okej, så då vill jag ha extra däck. Varför inte extra däck för? Vi kör mer extra däck. Ingen kan ju vara utan extra däck heller. Can be used to cool them down. Så där. Jag håller på att lägga på lite mer. Så, nu front. Och så kör vi en sån jobb. Jobb. Okej, vad skulle vi ha? Oj. Det här ryker massa. Oj, nu färger man bilen också. Vilken. Okej, så vi ska fixa sån där olja. Kan man ha en färg istället? Okej, vi har färg. Det funkar alltid med färg. Eller hur? Before nutritional implants, humans also needed fluid from time to time. Tackar. Jag behöver också glasögon, du vet, annars kan inte jag se så mycket. Vi lägger den där. Du får inte vacka dina. De ligger där. Du kan ta dem. Okej. Okay. De såklart robotar liksom. De vill ju också ha färg. Yes, och sen lite hot sauce, eller hur? Så där. Oj. Här får du den. Thanks, human. Nej, du tappar den här. Så, nu är du klar. Du kan få en sån här också för man behöver alltid det. Och sen en sån här. Okej. Okay. Sen lite färg också. Det är din slushy. Så. Och sen min slushy här. Så och sen och så. Det blir av 4,500. Oh, varsågod. Jaha, vi hade däck där. Nu tappar du glasögonen. Men hörni, det får nog allt för den här videon. Så om ni är den och vill se mer av jobbsimulator på kanalen, så får ni gärna tumma upp den. Och prenumerera på min kanal. Så vet jag att ni vill se mer av det här. Så ses vi nästa gång. Hejdå!